Hej allihopa, det var Susanne här och välkommen till en ny vlogg. Och idag är det torsdag och jag ska in till stan. Och jag ska leta efter fler squishies och köpa några stycken nya till min samling. Och sen så kommer det förmodligen bli kanske något annat också. Förmodligen något annat på väg. Annat kul med att hitta något fint kanske sådär. En annat roligt som jag gillar. Och sen eventuellt så kommer jag också äta ute lunch idag. I så fall blir det då på Subway eller Burger King tror jag. Och, för där är det nämligen hyfsat bra priser och så bra mat. Eller ja, det finns det på Subway i alla fall. För där mackorna är ju mycket grönsaker så det är bra mat. Till tåget. Så jag ska försöka filma så mycket jag kan. Men ja, och då kommer jag redigera videon också så att den blir så bra som möjligt. Och som ni ser så är det väldigt soligt. Det är för bra för att vi behöver ljuset och vi behöver solen. Så att solen har ju visat sig lite grann faktiskt under vintern också, men den brukar ju visa sig mest under våren och sommaren i stort sett. Så att många välkomnar nog solen nu, så att man får en dos av D-vitamin då, som solen då ger. Och jag har brist på D-vitamin, så att det är ganska bra för mig att vara ute i solen. Det är inte så farligt att vara ute i solen så här under våren, för den blir mer het under sommaren. Så. Då är det däremot lite farligare att vara ute i solen. Då kan man bränna sig och sådär. Men under våren så är det inte så farligt. Så vi får se hur lång den här vloggen blir. Jag försöker att bättra på mina vloggar så mycket det går. Ni tyckte om den vloggen jag gjorde i fredags. Så det är torsdag idag då. Så, när jag var ute med min kontaktperson Annika. För att... Det var många som sa, eller några stycken som sa att det var en av mina bästa vloggar som jag någonsin har gjort. Under typ det här senaste året då som jag har vloggat då. Och jag kan förstå varför ni tycker det, eftersom den var liksom lite mer intressant. Då fick ni se lite fler grejer och sådär som jag gör. Och jag ska försöka att ordna det även idag. Om det går. Så att... jag måste också se var jag går någonstans också så att det snubblar. Så att, och som ni ser så är det ju rätt varmt nu, så att nu behöver man ingen mössa. Det är, just nu är det ungefär kanske 12-13 grader, plusgrader. Det är varmare i solen såklart, men man ska ju räkna det som är i skuggan. Och tåget kommer om cirka 10 minuter någonting, ungefär. Men ja. Vi kan ses om en stund när jag sitter på tåget. Hej så länge! Hej igen! Nu sitter jag på tåget. Och kommer göra två byten innan jag är i stan. Och de butikerna som jag ska till bland annat idag, det är BR bland annat. Honey Tiger, eventuellt slöjdetaljer. Möjligtvis kanske Claes Olsson. Men jag kommer nog förmodligen gå till BR först. Det är där jag kommer köpa squishies. Jag var tvungen att ta på mina solbrillor eftersom det är så soligt. Så att jag bränner mina ögon lite. Så ja. Och resan kommer att ta ungefär 25 minuter sammanlagt tror jag. Men det är en sån. Så... ja, det ska vi se. Hoppas att även ni kan njuta av vädret. Jag som går i skolan så är ni kanske inte njutit av det för eftermiddag. Men så, ni som kanske är pensionärer eller ni som är pensionärer så är, eller mamma och pappa lediga så här, som inte jobbar. Ni kanske hinner njuta. Jag gör.
Så, och jag känner att jag börjar bli lite bättre på att logga också. Tyckte att det var lite jobbigt i början såklart, men så gör jag alltid när någonting är nytt och man inte är superbra på det. Men vi kan ses igen när jag är inne i stan helt enkelt. Så hej så länge! Hej igen, nu är jag inne i stan och första affären jag ska gå till blir VR för att leta efter squishies. Så, jag vet inte exakt hur mycket jag får filma i butikerna, men om de säger till mig att jag inte får filma, då måste jag lyssna på dem, så ni vet. Så jag vet att på Södertälje får jag inte filma, men man vet ju aldrig, på BR kanske de tycker att det gör så mycket. Vill jag märka det. Så först kommer jag gå till BR, sen kommer jag nog gå till Flying Tiger och sen efter det kommer jag nog gå till Södertälje och sen får vi se. Så häng med! Så... ja, jag kommer att pendla mellan filma mig själv och filma annat. Så. Och här ligger BR. Jag håller på och jobbar lite här också, det är därför det är lite träväggar uppe här. Så, då ska vi se. Jag har ringde innan så jag vet att de har en hel del squishies kvar. Så får vi se vilka squishies jag köper. Så ska vi in här. Här är entrén. De har två entréer. Squishiesna ligger vid entrén kan man säga. Och här har de squishies. Just de här som ni ser nu, det är Soft & Slow-märket. Och sen har de lite Squish Delish Blind Bags här. De kostar 70 kronor. Och sen har de Smushy Mushy. De kostar 130. Och de hade bara en jumbo Squish Delish kvar här. Det är sengången. Så, då får vi se vad jag väljer för någonting här. Den här har jag redan, så den ska jag inte köpa. Jag ska se den här, ganska mjuk. Den kostar 70, tror jag. Oj! Nu har jag ner det. Ja. I olika prisklasser. Allt ifrån 70 kronor upp till 170 på Soft & Slow. Har även andra leksaker här. Här borta har de sagoböcker. Men det är squishies jag ska köpa. Jag ska se om de har squishies på något annat ställe också. Jag tror det. Här har de lite andra leksaker. Jag tror att de har paddy och sånt här. Och här har de lite fler Soft & Slow squishies. Det här är någon sorts kak. Det är Prank Pals. En annan kart. S'mores. Mer Smushy Mushy. Här har de Jumbo Squishy Lish. Här är vanliga protokollar mini, tror jag. Några andra blind bags. Klistermärken. Här vet jag inte exakt vad det är för någonting, men här har de små leksaksbilar. Och här är en sorts modellera. Jag vet inte, det här är gummiankor. Men som sagt, det är squishies vi ska ha. Så, ja. Vi ses om en stund. Hej igen. Nu sitter jag på Burger King och ska äta min lunch. Och jag har köpt ett
mål som är nytt, som kostar bara 39 kronor. Och då kan man välja mellan en double cheeseburger eller en kycklingburgare eller en vegan slash vegetarisk alternativ. Så ja. Så sen antingen ska jag åka hem efter det här eller så kommer jag att fler affärer om jag orkar det. Och sen så får jag en ställa på kvar så att jag fick låna toaletten där. Så ska jag gå ner och betala här nere i under. Det var väldigt tacksamt att snacka om. Så ja. Och det är ganska mycket folk, fast det är inte fullt, men det är ganska mycket folk ute. Det är därför det är högljutt. Hoppas att ni hör mig. Men i alla fall, det här kommer vara den sista jag vloggar nu då idag. Så vi ses. Sen när jag kommer hem så kommer jag att köra en hålvideo och visa vad jag har köpt. Och så. Så hej så länge. Thank you.